Nu ska TV-sporten ge oss ett sammandrag från dagens VM-deltävling i motocross som körts på Malmabanan i Västerås. Säsongens tredje VM-deltävling i motocrossens 500 kubiksklass kördes på Malmabanan i Västerås idag. Och i VM-tabellen har vi i sammanlagd ledning inför den här tävlingen Johan Bonen från Belgien. Han har start nummer 6 och leder VM med 72 poäng. På andra plats har vi svenskt Jörgen Nilsson. Har start nummer 7 och har 70 poäng i VM-tabellen efter två VM-deltävlingar. På tredje plats i tabellen ligger den här mannen, Daryl King från Nya Zeeland. Har startnummer 34 och har kört ihop 62 poäng hittills i VM. På fjärde plats, Joel Smets, Belgien. Har kört ihop 57 poäng, har startnummer 4. På femte plats, Jared Smith. 49 poäng han kört ihop, kommer från England, har startnummer 18. Delad femte plats för Jo Martens ligger där också från Belgien. Har också kört ihop 49 poäng, har startnummer 14. Några av favoriterna idag. Svenske Marcus Hansson, en av de bättre normalt sett, har varit sjuk och vi ska inte räkna med honom idag. Här har vi VM-ledaren Bonen på startlinjen och vid hans sida står Jörgen Nilsson. De tänker starta bredvid varandra i det första heatet. Och då inträffar det att när starten ska gå så klarar funktionären inte riktigt av startgrinden, att rycka ner den ordentligt. Den faller bara till hälften och det blir kaos och kalabalik i starten. Se där längst bort. Ingen förare skadas i den här incidenten, men det blev ett ganska omfattande arbete med att reparera startgrinden. Heatet får startas om och Jörgen Nilsson väljer en annan startposition här än i det första. Och med sitt nummer 7 så hamnar han lite på efterkälken i starten. Snabbast är nummer 9. Engelsmannen Watley, Jeremy Watley. Bakom honom kommer startnummer 54, dansken Nielsen. Watley före Nielsen, England före Danmark i det första hit. Och efter första varvet har vi Jörgen Nilsson på en sjunde plats. Han kommer här med nummer 7 och avancerar sakta genom fältet. Åker upp en placering här och jagar. Watley är fortfarande i ledningen. Jörgen Nilsson uppe på en fjärde plats just nu. Watley, England, har en till synes betryggande ledning. Men här kommer Nilsson och går förbi danske Nielsen som låg fyra och Nilsson avancerar till tredje plats. Framför sig har han VM-ledande Bonen från Belgien med nummer 6. Bonen på andra plats, Nilsson på tredje och längst fram Watley, England. Och nu jagar Nilsson Bonen och tar honom också. Uppe på andra plats. Bonen leder ju VM bara 2 futtiga poäng före Jörgen Nilsson. 42 förare kom till start på Malmabanan i Västerås. Och 7 svenskar hade kvalat in till start i det första heatet. Jörgen Nilsson fortfarande på en andra plats. Bonen strax bakom. Men här drar Nilsson ifrån. Och jagar nu Watley där framme i tät. VM körs ju numera i 3 hit under en dag, inte 2 som tidigare. Alltså 60 poäng att hämta för den förare som kan vinna 3. Watley i ledningen, Nilsson jagar och nu har han kommit närmare. Mycket närmare.
Det här är tvättbrädan som vi kommer ut nu, en av Nilssons specialiteter. Det är 6 små hopp i rad som är mycket svåra att forcera. Och som ni ser så åker Nilsson den där tekniken mycket bra. Han hoppar den i 2 hopp så att säga, 3 plus 3. Och han är uppe och jagar Watley här och är väl förbi. Ja, det är han, ett innerspår där. Mycket tekniskt och snyggt hört av Nilsson. Tvättbredan, banans svåraste parti. Och då är vi inne på det fjärde varvet när Nilsson har gått upp i ledningen. Ställningen här, Jörgen Nilsson för Watley. Bonen på 3:e plats och på 4:e plats belgaren Joel Smets med start nummer 4. Bubben Hansson, Marcus Hansson i läget här, 6 på 6:e plats. Håller Jörgen Nilsson den här ledningen hit och går han upp i en sammanlagd VM-ledning. Här kommer Marcus Hansson med nummer 10. Han har nu halkat ner till 7:e plats. Men det är ändå väldigt bra kört av honom. Ingen hade räknat med att han skulle orka köra några varv här. Och nu ligger han på 7:e plats. Och det innebär VM-poäng för Marcus Hansson om han tar sig i mål. Hans ambition när han startade det här heatet var för att bara köra igenom så många varv som möjligt. Och det ser ju här ut som han ska kunna fullfölja hela heatet. Här har vi fighten på 2:a och 3:e plats mellan start nummer 9 Watley och nummer 6 Bonen. De hade bakom Jörgen Nilsson en hård kamp under flera varv om 2:a och 3:e platsen. Bonen gick där förbi Watley, ligger nu på 2:a plats. Jörgen Nilsson på väg mot en seger i heat. Och det är ju bra. En seger ger 20 poäng, en 2:a plats 17 poäng. Och inför det här heatet låg Jörgen Nilsson 2 poäng efter Bonen i VM-sammandraget. Och skulle han vinna nu före Bonen så går han upp i sammanlagd VM-ledning med en enda 40 poäng. Och här är målgången. Jörgen Nilsson tar sin heatseger på hemmabanan inför 3800 åskådare. På 2:a plats åker belgaren Bonen in, Jeremy Watley. Och sen var Jörgens sambo Malin den första. Jörgen vann alltså hitet trots en mycket dålig start där han inte ens var med bland de 5 bästa. Ja, jag var nog ännu längre bak just i starten, men sen körde jag om ganska många på första varvet. Sen plockade jag dem en efter en, det gick väldigt lätt. Och sen drog jag ifrån lite, sen försökte jag hålla den ledningen ungefär, men sen... Sen tog Watley in några sekunder, då försökte jag öka lite igen och med en gång fick jag en lucka igen då, så det gick ganska lugnt hela tiden. Var du orolig någon gång? Nej, inte direkt. Jag såg Bonen var ju i kapp Watley där och så tänkte jag att om man kommer förbi snabbt här nu så kanske han satsar på att komma i kapp med mig. Men det tog ju några varv innan han kom förbi där, så jag hade ganska lugn resa. Du tyckte att du hade kontroll över heatet hela tiden? Ja, det hade jag. Så fort jag hade kommit upp i ledningen så kände jag mig ganska säker. Orkar du 2 hit till nu då? Ja, det är nog inga problem, tror jag inte. 2 bra starter bara så. Det blir alltså svensk seger i dagens första VM-heat genom Jörgen Nilsson som får 20 poäng. På 2:a plats kommer Bonen Belgien 17 poäng, 3:e Watley England 15 poäng och på 7:e plats Marcus Hansson Sverige och han får 9 VM-poäng. Och sammanlagt går Jörgen Nilsson upp i VM-ledning. 1 poäng före Bonen, på 3:e plats Smets Belgien. Dags för start i det andra heatet. Här ser vi Jörgen Nilsson bredvid Daryl King, nummer 34 från Nya Zeeland, en av konkurrenterna om VM-ledningen. En dålig start för Jörgen som vi ser mitt i fältet och den första svängen avlöper utan olyckor. Jörgen tar ett bra innerspår där och åker upp sig ett par placeringar och när man kommer ner längre ner sen så är han 6:a ut på det första varvet, starten i repris här. Men Jörgen Nilsson gjorde ingen bra start här heller. Han fick inte till någon start överhuvudtaget idag. En bra start gjorde däremot Marcus Hansson. Och vi har Marcus Hansson på 2:a plats här med start nummer 10. Leder gör nummer 26 från San Marino. En fransman som heter Della Finn som vi ska se mer av sen under det här livet. Men Marcus Hansson ut som 2:a här. En stor överraskning. Della Finn alltså, före Marcus Hansson här.
Och det verkade som om Marcus här hade hunnit hämta krafter ifrån sin överraskande goda insats i det första heatet. Delafin, nummer 26, före Marcus Hansson från Borås. Vädret blev sämre till det andra heatet. Det regnade faktiskt en hel del. Och det gjorde att dammet la sig, men också att banan blev ganska hal. Här hittar vi Jörgen Nilsson. Han har kört upp sig från sin sjätte placering i starten. Och på det första varvet går han upp till fjärde och här till tredje plats. Mycket bra första varv alltså för båda svenskarna. För Marcus Hansson och för Jörgen Nilsson. Ledning fortfarande här för San Marinos Delafin. Det är värt att notera att alldeles i början av det här heatet så kraschade Bonen från Belgien och försvann. Tog inga VM-poäng i andra heatet här. Och här är Marcus Hansson förbi. Upp i ledning förbi Delafin. Här ser vi det igen. Delafin släpper från sig spåret alldeles för enkelt och Marcus kan smita förbi på innerkant. Och en mycket överraskande ledning alltså för Marcus Hansson här. Då började man undra hur länge skulle han orka hålla den ledningen. Jörgen Nilsson är också uppe och stöter och vill förbi Delafin. Och det klarar han av där. Nu är det plötsligt svensk på första och andra platsen. Vem hade kunnat tro på en sån utveckling? Marcus Hansson fortfarande i täten. Ett heat i motocrossens 500 kubiksklass körs i 25 minuter plus 2 varv. Det kunde Marcus och Jörgen i lugn och ro bygga upp en ganska stabil ledning här. De ledde efter 5 varv med 12 sekunder och det blev en fight mellan de två om ledningen så småningom. Kommer de. Marcus Hansson först, Jörgen Nilsson jagar honom. Här kan man också se lite av deras olika körstilar. Marcus Hansson betydligt mer kraftfull körning. Jörgen lite mer tekniskt, vill hela tiden att cykeln ska gå lätt och flyta över banans svårigheter. Bägge de här förarna har kört stadioncross tidigare och det har de nytta av på den här banan i Västerås. Den här banan är utpräglat teknisk. Nämligen. Det gäller väl framförallt när de passerar det svåraste hindret på banan, tvättbredan, flera smågupp i dem. Och striden mellan Marcus Hansson och Jörgen Nilsson om tätpositionen i heatet pågick i flera varv. Att två svenskar skulle slåss om en heatseger här i Västerås idag var det inte många som trodde före dagens tävling. Jörgen Nilsson är mycket nära att ta sig förbi Marcus Hansson vid flera tillfällen, men Hansson svarar. För Jörgen Nilsson har ju VM-säsongen börjat mycket bra och varje poäng han kan köra in betyder mycket och det betyder desto mer i det här heatet när Bonen nu har tvingats bryta. Värste konkurrenten kan inte ta några poäng i det här. Så tvättbred.
men det visar också där att Marcus Hansson har lika fin teknik som Jörgen. De åker lika fort över där, vilket inte många av de utländska förarna klarar av. Fighten mellan de två pågick i 4 varv, alltså ungefär 10 minuter av de 30 som ett hit var. Föraren som kommer bakom är ordentligt distanserad. Över 10 sekunder som skilde Jörgen och Marcus ifrån trean som var nyzeeländaren Daryl King. Det blev alltså svensk seger även i det andra heatet. Men frågan var det Marcus Hansson eller Jörgen Nilsson? Intressant att se här att Marcus Hansson kör utan ansiktsskydd. Lite av en chansning eftersom det är väldigt stenigt och skitigt på banan. Och här har Jörgen Nilsson slagit av på takten. Marcus Hansson har dragit ifrån. Jörgen Nilsson har varit rädd om de VM-poäng han kan bärga och vill spara sig till det sista heatet. Och Marcus Hansson drygar ut sitt försprång i tätt. Marcus Hansson på väg mot en heatseger vinner ett VM-heat i Sverige på Malmabanan där han egentligen inte ens skulle vara med och tävla. Det var tveksamt om han överhuvudtaget skulle kunna kvala in. Och då blev istället Jörgen Nilsson hotad på slutet av nyzeeländaren Daryl King. Jörgen slog av lite för mycket och nyzeeländaren fick nära på kontakt. Men Jörgen bärgar andraplatsen, nyzeeländaren blir trea. Marcus Hansson i mål som segrare i det andra VM. Jag har varit sjuk. Jag har varit sjuk i 6 veckor och jag har varit väldigt dålig. Men så har jag känt mig bättre de sista 5-6 dagarna så har jag börjat på lite lätt. Jag tänkte att jag åker hit upp och försöker åka. Så det fungerar bra hittills. Åker hit och försöker åka. Du vinner ett VM hit. Du var 6 eller 7 i det förra? Ja, jag var 7. Jag hade en väldigt dålig start där. Så jag fick kämpa från slutet. Jag hade lagt mycket vatten på banan så att det är väldigt svårt. Vad säger du om det här hitet? Du vinner alltså ett VM hit trots att du var väldigt dålig för banan en vecka sedan. Ja, jag är fortfarande dålig. Jag kör inte bra, jag vet inte. Jag kan köra mycket bättre än här och då får de andas upp. Orkar du ett hit till? Jag vet inte det. Jag får se. Svårt att säga. Får ladda upp och se vad man... Det är starten är oerhört viktig. Vad säger du om det här hitet? Ja, det gick ganska bra hemma. Jag lite halvdålig start. Körde upp mig igen bakom bubben. Attackerade honom väldigt hårt några gånger där, men jag kände att jag körde lite på gränsen här. Så jag, i och med att inte bubben har någonting med totalen att göra så bestämde jag mig för att nöja mig med 17 poäng där. Och du har utökat din ledning i VM nu. Nu leder du VM med flera poäng tidigare. Ja, jag tror Bonen, han vurpade eller någonting där borta tror jag. Han stod vid sidan av banan. Så det är perfekt. Det är hans tur att ta 0 poäng nu. Jag fick 2 i Österrike så nu var det hans tur. Ett hit kvar. Ja, det är totalsegern som gäller nu. En bra start och kämpa sista hitet nu så kan jag vinna total. Svensk seger också i det andra hitet genom Marcus Hansson. Får 20 poäng. Svenskt på andra plats, Jörgen Nilsson 17 poäng och King Nya Zeeland på tredje får 15 poäng. Sammanlagt utökar Jörgen Nilsson nu sin ledning i VM-tabellen. Har 107 poäng, Bonen 2 har 89 och King 3 med 84 poäng. Tredje starten för dagen. Och längst upp i bild i gängen som står längst upp där ser ni en grön förare sticka väg. Det är nummer 54, dansken Klaus Nilsson. Gör en kanonstart och kommer på ytterspår där till ledning.
och drar med sig nummer 64 som är en finländare som heter Pekka Vehkonen. Jörgen Nilsson inte ut bättre än som elfte man här. Men nummer 10, Marcus Hansson, har fått en bra start igen. Är med bland de 5-6 bästa förarna. Danske Nilsen fortfarande i ledningen. Vehkonen, Finland, på andra plats med nummer 64. Och nummer 10 där, Marcus Hansson, avancerar. Och där kommer nummer 7, Jörgen Nilsson också. Marcus Hansson nu på en femte plats. Nilsen i täten före Vehkonen. Och här kommer Hansson med nummer 10. Och den han närmast ska köra förbi är holländaren Van Löven, som har nummer 19 på cykeln. Över tvättbredan, Marcus Hansson till vänster där med nummer 10. Han plockar inte någon placering här. Och med nummer 7, ner i bild högerkant, kom Jörgen Nilsson. Och så det övriga startfältet. Italienarna tyckte inte om den här tvättbredan. Ryktet gick i depån före start att de gärna ville få den här delen av banan struken eller förändra. Men de internationella reglerna säger att en bana kan innehålla en sån här tvättbreda med då maximalt 6 hopp, precis som den gör här i Västerås. Och här går Vehkonen upp i ledningen, han går förbi Nilsson. Och det finns det tätt. Frågan är vad som ska hända där bakom, om Marcus Hansson så småningom ska kunna plocka en placering där han ligger. Hansson på femte plats. Jörgen Nilsson avancerar också. Lite tråkigt för Jörgen Nilsson att han inte lyckades med starterna riktigt idag, speciellt här i tredje heatet, men här plockar han en placering igen. På start och målrakan kommer han här. Jörgen Nilsson, nummer 7, som tidigare har kört VM i 250 kubiksklassen. Haft otur många säsonger med skador, men nu har han varit frisk. Jag ska väl säga det också att Jörgen berättade efteråt att han i det här läget hade fått kramp i magen. Ordentligt, förmodligen på vätskebrist, och han åker här och har det väldigt tungt. Marcus Hansson avancerar. Vi är uppe på tredje platsen. Har gått förbi Nilsen och holländaren som låg före honom. Pekka Vehkonen leder nu. Nummer 64. På andra plats nummer 26, De La Finn. Och på tredje plats Marcus Hansson. Ska han orka en gång till? Ja, det ser ut så när han åker ut tvättbredan här. Han får en bra ingång i högersvängen där och plockar De La Finn där. Och är uppe på en andra plats, och där kommer Jörgen Nilsson på fjärde plats. Marcus Hansson nu tvåa i lopp. Jagar finske Pekka Vehkonen. Och det är ju möjligt att Pekka Vehkonen inte kommer att hålla tempot där framme. Han var med om en mycket svår olycka i USA i fjol. Han skadade ryggraden och han gör nu comeback i år efter att ha gjort ett uppehåll. Och jag vet att han har svårt att träna, han lider av sömnbrist och han är mycket dåligt förberedd för den här tävlingen. Vehkonen jagad av Marcus Hansson, och nu har de lämnat de andra bakom sig, och nu är han förbi Marcus Hansson med det hoppet. Marcus Hansson går upp i VM-ledning även i det tredje VM. Kan vi ju så småningom börja fundera på vad Jörgen Nilsson ska hitta på, om han ska orka hänga på Marcus tempo. Som ni ser så får Marcus Hansson ganska så snart en lucka. Och
Här kommer Jörgen Nilsson, ska plocka De La Fin nu ut över tvättbenan, som är Jörgens specialitet. Och titta vilken fartskillnad det är i slutet där. Jörgen Nilsson uppe på tredje plats och jagar nu närmast Pekka Vähkönen. Svenskt på första och tredje plats. Och redan här så är ju det här en av de bästa motocross-tävlingarna för svensk del på många, många år. Det är ju lätt att börja tala om succé faktiskt här. Och där är Jörgen Nilsson förbi på samma ställe som Marcus Hansson. Så hoppar han förbi Pekka Vähkönen också. Och nu är det dubbelt svenskt igen. Marcus Hansson här före Jörgen Nilsson som kommer här med Pekka Vähkönen bakom sig nu. Och detta alltså trots att Jörgen Nilsson här kör med kramp i magen. Marcus Hansson har ett stort försprång före Jörgen Nilsson. Håller undan i täten. Det blir aldrig samma kamp mellan de två i det här heatet som i det förra. När vi nu vänder upp här mot målet så ser vi att det är två varv kvar. Och det som då inträffar är att Jörgen Nilsson på slutet slår av lite för mycket. Så att belgaren Jackie Martens kommer förbi och han kör en mycket snabb huskvarna som har 600 kubik. Och som är fantastiskt snabb, det visade den i Österrike förra helgen. Och här blir Jörgen Nilsson så gott som omkörd. Men lyckas stänga Jackie Martens. Ganska rutinerat av Jörgen här. Och han håller väl honom bakom sig. Men det är fortfarande en lång vänstersväng kvar. Under tiden så går Marcus Hansson i mål som segrare. Och ska Jörgen Nilsson ta andra platsen? Vi vänder tillbaka. Ja, en vänstersväng, en högersväng kvar. Martens är nästan förbi men får ett litet kast. Och det blir Jörgen Nilsson som tar andra platsen före belgaren. Men Jörgen Nilsson vinner dagens VM-tävling sammanlagt totalt. Marcus Hansson, god två. Nej, jag vet inte. Jag har ingen förklaring till detta. Antagligen har blivit frisk och så. Man har fruktansvärd vilja och motivation när man har varit borta ett tag. Och liksom man är lite besviken över att man var sjuk och nu vill man gärna visa hemma publiken att man tillhör toppen. Betyder det här att du är frisk nu? Ja, jag är ju frisk. Det måste jag ju vara, annars kan det inte ha gått. Det är helt omöjligt. Så att det är bara hoppas att jobba upp kondition och allting så hoppas jag kan få lite fina resultat i framtiden här. Jag har förmågan att slappna av lite mot slutet där. Alla tre hitten har tappat lite på slutet men jag hade jäkla problem med magen här hitet. Jag fick ont i magen så jag orkar inte. Vad var det som hände? Fick du kramp i magen eller? Ja, typ kramp, ja. Ont. Kanske vätskeförlust eller något, jag vet inte vad det är. Det var nära att du förlorade den andra plats du hade. Ja, nej, jag kämpade det sista där. Det var jobbigt att hålla honom bakom men det gick. Nu leder du VM sammanlagt. Ja, härligt. Det är så det ska vara. Förra helgen vann jag ju första heatet och sen hade jag två heat som jag inte lyckades ta poäng då. Så. Svenskt i topp även i det tredje VM-heatet. Marcus Hansson före Jörgen Nilsson och Martens på tredje plats. Totalt leder nu Jörgen Nilsson med 27 poäng. Tidigare ledande Bonen föll till tredje och notera att Marcus Hansson gick från 18:e till 6:e plats tack vare dagens segrar. Slut och tack ifrån Västerås.